Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Batman 3 Beyond Gotham. Vi ska fortsätta jakten på de röda klossarna, karaktärerna och den stackars Adam West i nöd. Så vi hoppar rakt in till nästa karta, View Map, och vi ska den här gången ta oss till vad hette det? Samaron. Heter det Samaron? Samaron. Ja, vi säger det. Power of Love heter uppdraget i alla fall. Free Play, här har vi inte hittat någonting. Det är tre delar. 1, 2, 3. Okej, okay, då är det Adam West en karaktär. Sen är det en karaktär. Och sen är det röd kloss och karaktär. Okej, okay, vi kör igång. Power of Love. Men då skulle man nästan kunna ta... Då skulle man nästan kunna ta faktiskt Starfire. Star Sapphire. Ibland så säger jag fel. Star Sapphire, inte Starfire. Star Sapphire. Hon låter så himla trög när hon sjunger det där. Helt amazing. Ja, så är det faktiskt. Nej, men titta. Vi fick Power Girl också. Vad spännande. Då kanske vi ska använda Power Girl till någonting här. Jag tror vi tar... Okej. Okay. Skulle vi stänga... Ah, vi kanske ska stänga av den där. Help, I'm Adam West and I'm in some kind of peril. Jag ser att här ska nog Adam West vara. Ta. Du ska slå. Inte hålla på och blåsa massa frisk luft. Men, hallå. Power Girl, på riktigt. Nej, alltså, vet ni vad? Vi måste ta och lösa den här. Vi måste ta och fixa den här. Vi måste fixa det här. Vi tar Jokern. Bara för att han är coolare. Och så... Bzzzt. Det är så sjukt skönt att jag har... för det jag har på extra, jag har ju karaktär, eller jag har valt att jag har obegränsat med ljus, obegränsat med bränsle och obegränsat med elektricitet. Det är därför, vilket jag inte riktigt har tänkt på, och det här har gått väldigt många avsnitt sedan jag har spelat på det här viset. Men om jag har en karaktär som exempelvis, vi kan ta Star Sapphire, jag tror att om hon slår på en karaktär så blir det elektricitet. Eller åtminstone Batman, när Batman slår på en karaktär. Så trots att han inte har sin electricity suit så blir det elektricitet. Men det var bara en liten sidospår. Det ska vi in hit. Nice work. Yes. Let's go out on the town later and I'll show you how to dance the Batusi. Okej, vi ska ta och få lära oss hur man dansar Batusi. Låter fantastiskt. Vad det nu än är. All right, jag behöver hitta ett stycke karaktär. Jag betvivlar. Här nere var det ingenting. Nej. Jag tror knappast att det är så. Nu ska vi göra så här. Vi ska ta en karaktär som kan spränga. Vi tar Butt. Det här är trots allt Lego Batman 3. Och då använder man Butt i den mån man kan. Inte alltid. Den här räknas säkert ner. 1 av 5. Okej, det där måste vara någon form av minikit. Jag är helt säker på det. Vi kan bara snabbt kolla. Vad har vi där? Hur är det med de här då? Fel knapp. Blir det här... Men det här är säkert någonting som jag skulle ha haft. Eller som man gör i vadå? Nej, det här är inte någonting som man gör i vanliga spelet. Alltså i den vanliga banan. Där är vi Flash. Vad ska Flash göra? Fast jag behöver inte ta Flash. Jag borde kunna ta... Jag kan ta tillbaka Power Girl, för hon kan väl göra det här. Jo, jag tror att det... Jag kommer faktiskt inte ihåg vilka karaktärer man hade på den här banan. Helt glömt bort. Jag tror att det här är nog någonting som var med. Det här är... Kan man gå in? Nej, men där inne kan man gå in. Där inne kan det finnas någonting. Okej, det här var någonting som var klart och tydligt. Någonting som man gjorde i vadå? I main story. Varför tog jag Flash för? Det var att han skulle ha. Jag skulle ha Joker. Jag skulle ha den här Joker. Det är Joker jag vill ha. Så vill jag ha Elimination. Alltså han ser så himla disco-redo ut. Det är så här, verkligen snacka om. Jag är redo för disco. Där är min karaktär. Vem var det där? Vem var det?
Man hade knappt se. Okej, strunt sagt samma. Return to Watchtower. Save and exit. Nu har vi tagit Adam West. Vi har tagit... Det kan jag få se nu. Jag får se nu. Alltså, det är så sjukt mycket pengar. Så nice. True Hero! My god. Jättetroligt. Adam West in peril. Yes. Det skulle bli en lantern där. Parasite! Nice. Parasite, det är, om inte jag helt fel så hör fan att Parasite är en nemesis till Superman. Vi hoppar in i den här igen. Ja, jag skulle kunna fullfölja banan, tänker jag, men jag kommer faktiskt inte ihåg hur lång den var. Här ska vi hitta en karaktär. Vi tar Butt. Vi gör på det viset. Någonstans så vill jag kunna hitta de här sakerna som jag ska hitta så snabbt som möjligt så att jag får göra lite andra saker. Vad kan det vara då? Ja, kanske hjälpa folk i Watchtower och så vidare. Göra lite andra uppdrag. Okej. Okay. Vi tar Green Sorrow. Där är Batmite. Okej. Okay. Batmite. Jag missade honom. Butt. Prata med Butt. Då är det här. Då kommer han ge mig karaktären. Vad ska han ha? Min samling kommer inte vara fullständig utan det här som jag knappt visade dig vad jag har. Nej, det är en liten leksaksbat! Batmobil. Okej. Okay. Vad ska vi hitta? Där har vi ett minikit. Jag får inte flyga över här. Det fick jag visst det. Okej, okay, kan vi se något speciellt? Ah, ahahaha. Här har vi någonting. Det ser så sjukt konstigt ut när han har det där. Okej, okay, en av tre. Då är det inte det jag ska leta efter. Vad är jag letar efter då? Ah, okej, okay, där har vi också en, två av tre. Men det var inte det jag skulle ha. Jag försöker komma ihåg. Alltså den där knockouten med nallen. Nallens knockout. Det är crazy. Alltså nu har jag de här precis här i närheten. Då gör jag så. Jag tar ett minikit även fast jag inte egentligen behöver göra det, så gör det bara. Tänk om det är så att jag redan har tagit det här minikittet. 2, 3. Bam! Alltså den där avslutar, den är så sjukt nice. En riktigt kramgod smäll, skulle man kunna säga att det är. Jag tror att man har Martian Manhunter bland annat på den här banan. Alltså det ser så sjukt märkligt ut. Ja, de här bizarra karaktärerna, det är crazy. Okej, jag hade inte gjort den. Då har man inte Green Lantern, men... Det här är någonting som är magnetiskt. Bam! Så han är rädd. Då tar vi Jokern. Jag känner för Jokern. Okej, Jokern, ta och smiska på de här. Så. Vad har vi här då? Snälla säg att det här är... Ah, tusan. Okej, det var inte den. Det kan vara att man hade Cyborg på den här banan. Det är mycket möjligt att vi hade Cyborg här. Vänta, det är någonting där inne. Vad är det som är där inne? Vad är det som är där inne? Vi kan ta Killer Frost. Killer Frost, tack. Smick. Hörru, frys. Här är det någonting. Nej, men det var den! Nej! What? Det är så sjukt nice. Då har jag fått den. Okej, då tar vi Power Girl stick härifrån. Då är jag ju färdig. Men så galet nice. Det var inte dumt. Då kan vi hoppa till sista banan. Någon som ringer. Jag har inte tid att svara. Tack så mycket! Ah, det var en sån här... krigaren från den här planeten. Return to Watchtower. Save and exit. Nu ska vi ta del nummer 3. Nu ska vi se. Vad heter det? Samaroon Warrior kanske de heter. Det är mycket möjligt att den heter Samaroon Warrior. Låt mig se. Adam West in peril, klart. Minikit. Samaroon... Det var Samaroon Warrior. Det var väl inte så att det var helt ologiskt att den skulle kunna heta någonting sånt. Men nu ska vi köra den tredje delen. Den tredje delen. View map. Power of love. Inte där. Där.
replay. Vi har en karaktär kvar. Och den röda klossen, det hade jag glömt bort. Jag hade helt glömt bort att jag ska ha den röda klossen. All right. Tänk om jag hade hittat karaktären. Avslutat. Där är vi monstret också. Vi börjar med en bossfight. Men här är det någonting. But du, den där ska vi kunna ta. Eller inte. Ja, vi får ta och slå sönder de här då. Vi slår sönder de här. Vad blir det? Ah, där är den till. Men varför kan jag inte använda den här, använda enterhaken? Hur var det man gjorde den här bossfighten? Jag har helt glömt bort. Det är en bomb där. Nej, det var en harpa! Ja, vi ska spela musik. Kärlekens toner. Åh, fantastiskt. Nu skulle vi ta sprängen här, va? Just det. Just det, just det, just det. Vi tar Sizaru. Nej, men du har ju fel stråle. Herregud, vi tar dig då. Du har ju inte heller den strålen. Oh my god. Ingen av de här är Green Sorrow. Darkseid då. Darkseid fixar biffen. Jaha. Det gick så där lätt. Det var liksom inte en riktig bossfight. Darkseid fixar den nu. Vad drar vi bort här då? Kolla, det var det här jag pratade om. Nu, Batman, han har inte sin electricity suit överhuvudtaget. Men när man slår så blir det elektricitet. Och det är för att jag har den här unlimited electricity. Jag har det aktiverat. Lampa förstoringsglas. Det här känner jag inte igen. Nej, det gör jag ju inte. Eftersom att det här är ju någonting nytt. Vem var det där? Vem var det? Här ska vi ha butt. Vad har vi här då? Där. Ursäkta? Ja, just det. Han har ju fler liv. Den där rackaren. Har man inte Martian Manhunter här? Jag får inte ta mig in där. Okej. Okay. Det kan vara så att jag ska använda... Vi tar Martian Manhunter. Martian Manhunter! Har ni här? Ursäkta? Får jag inte? Vad är det här? Är de kinkig för att jag... För att jag inte gör så som de vill att jag ska göra? Jag får inte, alltså inte flyga in här. Det får jag inte. Ah, det är nog förmodligen för att jag ska ta mig från något ställe till dit. Då är det förmodligen inte någon karaktär där. Då känns det mer som att... Ah, förmodligen är det här bakom. Ah. Kolla här. Hörru du ska göra det stor. Varför? Jag förstår inte varför du inte gör det stor för. Kom igen. Gör det stor. Nu. Jättekonstigt. Varför inte vill göra det så stor? Så. Här inne. Nähä, det var bara delar. Varför tycker du att du känns lite korkad när du är stor? Det är jättekonstigt. Där har vi ingången. Vad blir det här då? Jag har gjort det här. En tårta. Det var en tårta. Känner jag igen det här? Jag kommer inte ihåg. Alltså vissa saker kommer jag inte ihåg alls. Jag tror att jag gjort det. Här ska jag ta mig igenom. Var den där ingången där hela tiden? Det är mycket möjligt att den var det. Och jag totalt missade det. Det här är bara... Ja, det här är bara för att... ta sig vidare. Yes, det är det. Det där var inte värt det. Nej, men dubbel Martian Manhunter. Jag struntar i minikittet. Det är oväsentligt. Jag vet att jag tog ett alldeles nyss, men... struntar den också. Vart har vi några grejer att göra? Kolla här. En Solomon Grundy. Så tar vi oss ner här. Det här... kan mycket väl vara ett minikit också.
Men det är väldigt, det är placerat på ett väldigt specifikt ställe. Nähe! Det är Plastic Man-platta. Det är en Plastic Man-platta. Och Plastic Man-platta behöver nödvändigtvis inte bara betyda att det är en karaktär. Eller en röd kloss. Nej, röd kloss måste det vara. Han sprayar röd färg. Han sprayar en bat-signal. Nej, så sjukt roligt. Det var röd kloss. Jag hade ju försökt tagit karaktären. All right, men då är vi färdiga med det här. Return to Watchtower. Save and exit. Yes. Då är vi helt färdiga. De här banorna är ju avsevärt mycket kortare än de här andra banorna kom jag på i och för sig. Så att det är väl nice. True Hero. Men vem är karaktären som jag får? Röda klossen vet jag inte vad jag fick. Adam West in Peril. Det har vi fixat. Minikit. Vibe. Vem var Vibe? Vem var Vibe? Är inte Vibe med i... Jo, men det är ju. Vibe är ju med i serien The Flash. The Flash-serien, där är ju Vibe med. Det är, vad heter han? Sirocco? Nej, Circo. Ja, någonting. Det är han ju. Han är med. Visst är han med där? Jo, det måste han vara. Jo, jag tror det. Jag kan ha fel. Jag kan ha fel, men jag tror att det är så. Jag tror att Vibe är med i tv-serien The Flash. Nu ska jag ta och kolla vad den röda klossen är för någonting. För det kom jag inte ihåg. Sen så skulle jag kanske behöva aktivera någon röd kloss. Kanske. Vad var det mer för röda klossar jag hade tagit? Gold Minikit Detector. Questet! Jaha! Det är den jag fick nu. Sen är Adam Western Peril Detector, Attract Studs, Festive Hats, Character Token Detector. Det är Character Token Detector som jag skulle vilja ha. Men jag tänkte ta allting i ordning. Ghost, Batflight Caption. Batfight, inte Flight. Batfight Captions. Den är väl inte jätteintressant. Men det här var sjukt nice. Extra. Och så tar vi och kickar igång Quest Detector. Kan man detekta några quests här? Inte här. Här är vi inga questar att detekta. Men vi tar en flygande bat. Jag har inga quests här som detektar. Kan vi ha quests här? I laboratory. Nej. Det var det inte. Hade jag aktiverat den förresten? Ja, Quest Detector är igång. Okej. Okay. Jag hade trott att den skulle på ett väldigt, väldigt tydligt sätt vägleda mig till andra quest. Men det verkar inte vara så. Vi tar oss hit då. Containment Cell. Inga quest här heller. Men alltså visst har jag massa quest som är ogjorda. Det måste jag ha. Jag kan omöjligt ha gjort alla quest hittills. Omöjligt är det inte, men det är inte sannolikt att jag ska ha gjort alla quest. Jag har ju några som till exempel var det pingvinen hade jag gjort. Kan det vara så att jag har gjort alla? Trophy room. Det var ju trophy room. Herregud. Det skulle ju försöka vara någonting här borta. För jag vet att här har de ju varit och i hangaren. Här har det varit karaktärer som har velat ge mig uppdrag, men ingen här heller. Är det på det viset att jag har gjort allting? View map. Batcave. Nej, Batcave, det måste jag ta mig till. Watchtower. Ah, jag har gjort allting i Watchtower. Det är därför jag inte hittar någonting. Det är ju jättelogiskt. Det är ju jättelogiskt. Fantastiskt logiskt. Okej, vi åker hit och så kollar vi om vi kan göra något quest. Batcave, let's go. Brrrrum. Pjom, pjom. Nu borde det komma fram. Där har vi en indikation. Jajamensan. Ja, men det var ju han, Kevin Smith. Då ska vi ta och byta till den karaktären. Vilken det nu var, för jag hade gjort en sån där, va? Så hade jag gjort det. Ja, wow. Jag lyckades på första försöket. Snacka om tur.
Look, man, I'm not in the mood right now, all right? Go sell your Girl Scout cookies somewhere. Scout kakor? Hmm. Kind of scrawny for a polar bear, but nothing we can't beef up and post. Trodde han att jag var en flickscout i den här dräkten? All right, gör mig till en stjärna. Jag vill ha det. Då fick jag Kevin Smith. Nice. Undrar om han... Jag är så otroligt sugen på att låsa upp honom nu. Bara för att jag vill veta om han har några superkrafter. Men vi måste vänta med det. Okej, okay. Jag tror helt enkelt att vi får ta och avsluta här. Vi har gjort ytterligare ett uppdrag. Vi har hjälpt någon. Men det verkar inte som att det är någon specifikt just här som behöver hjälp. För då hade förmodligen den här lilla blåa pilen kommit fram och indikerat hit ska du. Men det gör den inte. Ja, jag tror helt enkelt vi får ta avsluta här och sen så får vi fortsätta i nästa del där vi ska ta... Vilken planet är det då? Det vet jag inte. Vi tar det då. Men hur som helst, tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna stort tumme upp. Skriv en kommentar och se till så du prenumererar på kanalen. Om du inte redan gör det, givetvis, så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång, jag som Pattan. Hej då!